Hej! Jag heter Henrik Jönsson och idag vill jag tala om svensk journalistik i allmänhet och dagstidningen Dagens Nyheters självvållat rämnade förtroende i synnerhet. Häng med! Söndagen den 29 juli släppte Migrationsverket sin senaste prognos, vilken innehöll siffror som fick många att reagera. En av de som reagerade var den moderate riksdagsledamoten Hanif Bali som på Facebook sa att asylärendena kommer att ligga på abnormt höga nivåer. Migrationsverkets prognos indikerar att ungefär 300 000 individer under perioden 2018 till 2021 beräknas anlända till Sverige, varav ungefär 180 000 som anhöriginvandrare. DN väljer i sin presentation att inte inkludera anhöriginvandringen och presenterar endast nyanlända asylsökanden, 23 000 respektive 29 000 för 2018 och 2019. Utan att ta ställning i sakfrågan är det angeläget att minnas att ordet abnormt är ett opreciserat subjektivt värdeord, vilket måste ställas i relation till avsändarens referensram. Man kan jämföra mot andra europeiska länder, mot OECD eller mot alla länder i världen. Man kan välja att korrigera för ekonomi, för geografisk närhet till krigszoner eller 1 miljon andra kriterier för vad som ska göra norm eller abnorm. Samtliga av dessa ordets valörer valde DN att ignorera när de fastslog att alla andra tolkningar än den DN-redaktionen själv gjorde var helt fel och drämde upp en porträttsbildsatt Bali första sida med rubriken "Hanif Bali hade fel" om asylprognoser. Det är för perspektivets skull underhållande att föreställa sig talangerna på faktiskt.se ge sig på andra politiska åsikter. Stefan Löfven har helt fel. Sverige håller inte alls på att slita sönder. Våra geologer har uppmätt helt normala nivåer av kontinentalförskjutningar de senaste åren. Det är rimligen sedan länge välbekant att DN hyser ett styvmoderligt förhållande till meningsmotståndare i allmänhet och till Hanif Bali i synnerhet. Man åtnjuter även ett påtagligt elastiskt förhållande till sanningen så länge det tjänar de politiska påtryckningar tidningen för stunden vill driva. 2011 drev DN en serie djupt vinklade reportage riktade mot vårdföretaget Carema, där ounderbyggda anklagelser om vanvård till slut ledde till varumärkets död och upptakten till den motsättning som idag kommit till destruktivt uttryck i form av negativitet till vinster i välfärden. Och vad vi ska göra med vinster i välfärden är att ta bort, som jag sa, den vinstjakten i vår välfärd. Mest känd blev den klatschiga pseudoskandalen att man vägde kissblöjor för att spara pengar, vilket tog som ett argument mot privata utförare i vården. Jo, visst vägde man kissblöjor på Carema. Precis som på alla andra professionellt drivna äldreboenden i hela Sverige, kommunala som privatdrivna. Blöjvägningen sker på initiativ av Hjälpmedelsinstitutet som ägs av staten, kommunerna och landstingen. Syftet är att pröva ut rätt inkontinensskydd, bland annat därför att denna ska kunna sova ostört under hela natten. Ingenstans återanvänder man vägda blöjor och inga pengar sparas. Metoden är faktiskt dyrare än traditionella rutiner. Förr i tiden kallades denna typ av journalistik för tidningsankor. Trots att DNs rapportering om Carema grundligen har sågats som ej sanningsenlig bad man aldrig om ursäkt och man införde aldrig någon korrigering. DNs felaktiga rapportering har tillfogat både välfärdsbranschen och opinionsläget irreparabel skada. 2014 publicerade DN en ledartext med rubriken "En pratglad brandman från Boden", vilken lät göra gällande att Boden och i förlängningen hela Sverige genomsyrades av strukturell arbetsplatsrasism. En man vid namn Mohammed skulle ha mobbats till att lämna sitt jobb som brandman. Räddningstjänsten i Boden replikerade att de aldrig hade haft någon person med detta namn anställd och att det närmaste man kom var en deltidsanställd vitryss som ännu synbart helt nöjd arbetade kvar i sin tjänst. DN kommenterade det hela med att ortsnamnet och yrkesbeskrivningen borde ha anonymiserats bättre. Rörde det sig om Boden alls? Fanns det någon brandman överhuvudtaget? DN valde att inte vidare kommentera artikeln. Däremot publicerade DN senare samma vecka den nu ökända Sandviken-rapporten. En text om en självförhärligande rapport vilken lät göra gällande att Sandvikens kommun tjänat 500 000 000 på invandring.
Dåvarande integrationsminister Erik Ullenhag twittrade att Sandviken påminner om att vi också blir rikare av öppenhet. Och dåvarande EU-minister Birgitta Ohlsson påstod att invandring utgjorde en välfärdsvinst för kommunen. Siffrorna var bedrägliga. I rapporten hade man bland annat räknat statens tidsbegränsade bidrag för invandrare som intäkter. 2 år senare beskrev Sandvikens ekonomi som katastrofartad. DN publicerade aldrig någon rättelse på detta, men då artikeln olyckligtvis blivit ett kraftfullt slagträ för att kritisera etablissemangets trovärdighet publicerade man i juni i år, lagom till valupptakten, en småputtrig text som trivialiserade Sandviken-artikeln som ett hastigt misstag, vilket av alla moraliskt rimliga människor redan glömts bort. Men åter till Bali. När han tidigare i år gav sig på DN-journalisten Patrik Oksanen i en rätt sömnig schism över några e-mails gick DN full Bianca Castafiore och vevade ut en bombmatta texter vilka nådde peak crazy när man insinuerade att ryssar i maskopi med Nyheter Idag och Bali buggat UD för att skapa skandalen. Man lyckades med detta hysteriska utbrott vinklippa Bali från Twitter, som ändå ägde situationen genom att någon månad senare lakoniskt ställa frågan om något mer om UD-signalspaningen framkommit eller om ryssarna slutade bugga när han slutade twittra. DN har inte heller följt upp denna brännande fråga, men rykten gör gällande att DuPontarna ännu arbetar med buggningsfallet. Man gör sig inte ovän med operadivalater av DN-kaliber ostraffat, således räcker det nu med att Bali facebookar åsikten abnorm för att en samlad DN-redaktion unison ska vråla "Lägg ut! Lägg ut!" och för att använda peppig journalistprosa toppa ettan med Balis helt felaktiga tolkning av vad som bör anses vara abnormt och inte. I närmast frivol iver passar man även dessutom helt i förbigående på att söka nedgöra den moderata riksdagsgruppledaren Tobias Billström och riksdagskandiderande etikdoktorinan Ann Heberlein som okunniga och otillförlitliga, eftersom de likt Bali gör en annan tolkning av Migrationsverkets siffror än DN. Som redskap för detta har man använt det statsfinansierade informationskontrollorganet Faktiskt.se. En form av mediakartellallians mellan statsmedia och traditionella mediehus med syfte att motverka, eller möjligen utgöra, filterbubblor. Artikeln är påtagligt yster i sin iver att beslå sina motståndare med tillmälen om osaklighet och otillförlitlighet, men blir så uppspelt i sin förnumstighet att man istället nu själv dråsat i den trovärdighetsreduktiva grop man så entusiastiskt grävt åt sina meningsmotståndare. Ett påtagligt yrvaket och förnärmat DN har under veckan fått ta emot rättmätig kritik från allt från Aftonbladets ledarskribenter till vänster till socialliberala ungdomsförbund och borgerliga journalister till höger. En hoppingivande reaktion som hedrar samhällsdebatten. Vissa dagar är uppenbarligen kejsaren naknare än andra. Den fråga vi här egentligen diskuterar transcenderar migration. Den är större än vänster- eller högerpolitik. Den är viktigare än analyser och bevekelsegrunder. Detta gäller själva folkdjupets förtroende för det mediala, demokratiska samtalet. Låt historien notera att Dagens Nyheter sannolikt bär ett större ansvar än någon annan etablerad svensk tidning för att ha hemdrivit uppfattningen media ljuger. Med exempellös arrogans och vårdslöshet har man under nära ett decennium egenmäktigt drivit en narrativ allt mer frikopplad från verkligheten och med besinningslöst självrättfärdigande till intetgjort konträra röster. Diskrepansen mellan journalistisk självbild och det värv man publicistiskt är kapabel att leverera utgör en kognitiv gulf av interstellära proportioner. Man hyser en och en jargong som medges en Bugatti-designer, men man levererar en trampbil och snäser av folk som mindre vetande om de fräckt dristar sig fråga vad motorn blev av. Det utgör en dystopisk nyspråkspoetik att just det nu osjälviskt positionerar sig som en faktagranskande sanningens bastion. Därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Tagen eder tillvara för falska profeter som komma till er i fårakläder men invärtes är och rovlyssna vargar. Caveat emptor, låt köparen ta sig i akt.
Tycker du det är rimligt att ställa höga krav på journalistik med pressstöd snarare än att acceptera friserad agendaretorik? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du andra exempel på ohederlig journalistik? Skriv en kommentar. Denna typ av information är viktig och jag sammanställer den löpande. Uppskattar du mina videos får du gärna stötta mig via Patreon. Det finns en länk för det här nedanför i beskrivningen. Jag heter Henrik Jönsson. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.